Hej allihopa! Som jag lovade igår så skulle det bli en extra video och det glömde jag. Eller det jag skulle visa, det råkade jag helt enkelt bara göra innan jag började filma. Och sen när jag kom på att shit, jag skulle filma detta för att lägga ut och visa er, så it was too late. Men så jag tänkte jag kör den nu, ikväll, för nu är det dags igen. Jag tänkte börja med att visa lite saker. Den här lilla pillerburken. Jag vet inte om ni ser den. Det står kabaser. Jag tror inte det blir fokus på den, men kabaser. Det är en små piller. Det är egentligen till Parkinson, tror det eller ej. Den är så här liten pilla. Och en halv sån här tar jag var tionde dag för att få mitt prolaktinvärde till att ligga på det normala. Så den tar jag, måste jag göra. Sen varje morgon i IVF-processen så tar jag en tablett B12. En tablett folsyra. Och varje morgon och kväll tar jag nässpray, Cinarela. Den här tar jag en puff i varje näsborre morgon och kväll. Sen är det, alltså nässprayet här är då nedreglering för att man ska gå ner innan man börjar med hormonerna. Så tar man den i ungefär, ja, vad blir det, 2 veckor eller något sånt där, cirka, ja, ungefär. Sedan när man ska ta sina hormoner så får man sån här paket. Gonal F. Så ser den ut. Vi öppnar den så ni kan få se. Jag har redan en öppnad här, men denna här ska jag ta imorgon för jag har sista på den jag redan har öppnat. Man öppnar och så får man en sån här liten journalgrej. Nu är den fasttejpad men det står allting hur man ska använda den. Sen får man, alltså inuti lådan ser det ut så här. Det är då pennan med hormonet i. Och små kanyler, eller ja, som man sätter på pennan. Man får alltid en hel del mer. Fast jag tyckte det var väldigt få i denna här. Det brukar vara mycket mer. Men ja. Yes. När man tar ut pennan. Den ser ut så här. Gnal F. Så tar man av korken. Det ser ut så här. Nu ser ni här att jag har liksom. Det är inte så mycket kvar här uppe. Utan den är ju där från början och sen så pressas ju det upp per gång man tar. Och jag har då 175 så att det går, försvinner ganska snabbt. Sen tar jag en sån liten kanyl ifrån lådan. Tar av den här pappen som sitter för. Då, vik med den så ser man där. Det sitter liksom en liten nål. Så skruvar man fast den här, trycker till och skruvar fast. Vilken dubbelhaka är det där? Så tills den sitter ordentligt. Sen tar man av den där lilla plastgrejen, blopp, av med den. Sitter den till grön för att man inte ska sticka sig. Den tar man också av. Så ser ni här nålen. Jag vet inte om ni... Nu blir det ju värre. Den är pytteliten. Alltså den är enormt tunn. Sen så vet jag inte om ni kan se här. Jag tror inte det. Det är en liten ruta. Där står 0 i den rutan. Eftersom jag ska ha 175 så skruvar man bara här nere på denna tills det står 175 där. 12,5, 25, 37,5, 50, 62,5, 75. 87,5, 100, 112,5, 125, 137,5,
150, 162,5 och 175. Nu står det 175, så nu är den liksom laddad till att ta den dosen jag ska ha. Jag vet inte om ni kan se, men nej, det har kommit några droppar liksom, det börjar puttas uppåt. Så nu tänkte jag visa om man tar den, så nu, ni får ursäkta min pyjamas-style. Man drar upp här, pressar ihop sitt flisk på magen, tar pennan och kör den liksom rakt in i magen här. Sådär. Jag vet inte om ni ser. När den är väl inne så ska man trycka på knappen här. Hela vägen ner. Och där kan jag inte trycka den längre ner, och då räknar man till 10. 1001, 1002, 1003, 1004, 1005, 1006, 1007, 1008, 1009, 1010. Och sen drar man bara ut den rakt ut igen. Och när man gjort det så ska man dubbelkolla i den här lilla rutan att det står 0 där igen. Och det gör det. Så det betyder att jag har fått in hela dosen som jag skulle ha. Förstår det till exempel då, kanske det kanske står 100 kvar eller 25 eller vad det är. Då betyder det att jag har inte fått i hela dosen på 175 som jag skulle ha. Så sen så sätter man helt enkelt bara tillbaka den här. Det är det lättaste. För att hålla på och pilla och sätta tillbaka den här lilla. Då kan det lätt bli att man sticker sig. Skruvar av nålen. Sådär. Är nålen av. Sätter på korken. På. Check. Sen så får man en sån här fin liten. Ser ut som en shaker från apoteket. Så öppnar man locket. Stoppar ner nålen. Då ligger man sådär i. Stänger locket. Klart! Det var det. Ja. Jag brukar massera till lite på magen sådär. Nu är jag så himla van och jag känner ingenting när jag tar nålen. I början var jag livrädd. Men det är typ så min en vanlig dag i min IVF-process ser ut. Jag hoppas att ja, ni lärde er något om det. Det är ganska påfrestande som sagt, och det vet ni, att göra det här dag ut och dag in. Och hoppas på det bästa. Men, det var allt. Love you all.